14-årige Lait Alassavi har hittats död. 14-åringen försvann från ett familjehem i Nyköping i slutet av juli. Det var i fredags som hans kropp hittades i ett grönområde i Upplandsbro norr om Stockholm. Polisen misstänker att han blivit mördad. En 15-åring sitter häktad, misstänkt för medhjälp till mord. Expressen har tidigare rapporterat hur 15-åringen och Lait Alassavi var vänner som ofta åkte till Stockholm tillsammans. Polisen utreder nu om fallet har koppling till det misstänkta mordet på Mohammed Suleiman, också han en pojke på 14 år som hittades död utanför Nynäshamn i slutet av juli.